av 1800-talet köpte Viktor Sjöman en sommarstuga på Östanpå i Jakobstad. Villan med tillhörande park kom senare att ägas av hans dotter Sigrid Kastrén. Viktor Sjöman spelade en viktig roll i Jakobstads näringsliv på 1800-talet. I slutet av 1980-talet började konstnären Olavi Tiala att restaurera villan och trädgården. Platsen hade efter Sigrids död kommit att förfalla. Idag är Villa Sweden ett kulturcentrum med olika evenemang. Villan är en populär festplats som besöks årligen av cirka 3000 personer. Villa Swedens administration sköts av en kulturförening som arrangerar konst- och kulturevenemang.